Min chef vet inte att jag är hans fru. Jag heter Alba. Varje dag sitter jag vid ett litet skrivbord utanför hans stora kontor. Jag svarar i telefon. Jag kommer in med hans kaffe varje morgon. Jag ordnar hans papper. Han tittar ofta på mig, men han ser mig egentligen inte. För honom är jag bara hans assistent. Bara Alba. Bara ännu en anställd. Men för mig är han Mikael, min man. Det här är en märklig historia. Den är smärtsam. Men det är också en berättelse om kärlek, väntan och hopp. Kanske har du väntat på någon gång. Kanske vet du hur tung väntan kan kännas. Jag vill berätta allt från början. Jag växte upp i en liten by. Det var en vacker plats med gröna träd och en lugn blå flod. Människorna där levde enkelt. Alla kände varandra. Vi hade inte mycket pengar, men livet kändes varmt och tryggt. Mikael bodde nära mitt hus. Vi kände varandra sedan barndomen. Vi lekte vid floden. Vi gick till skolan tillsammans. Han var snäll och modig. Han hade ett leende som fick mig att känna mig trygg. När vi blev äldre förvandlades vår vänskap till kärlek. I vår by gifte sig människor, ofta unga. Så när jag var 18 och Mikael var 20 blev vi man och hustru. Vårt bröllop var litet. Min mamma sydde min vita klänning själv. Det fanns ingen stor fest, inga dyra dekorationer. Bara våra familjer, några blommor och vår kärlek. Jag var lycklig. Jag trodde att vårt liv skulle förbli enkelt och vackert för alltid. Men Mikael hade en dröm. Han ville ha en större framtid. En kväll tog han min hand och sa: Alba, jag älskar dig, men jag kan inte stanna i den här byn för alltid. Det finns inga bra jobb här. Jag vill åka till Amerika. Jag ska arbeta hårt, tjäna pengar och komma tillbaka till dig. Jag blev rädd. Amerika kändes som en annan värld. Snälla, stanna, sa jag. Vi behöver inte mycket. Men Mikael skakade på huvudet. Jag vill ge dig ett bättre liv. Lita på mig, bara 2 år. Sedan kommer jag tillbaka. Jag älskade honom, så jag litade på honom. Vid busstationen grät jag medan han höll min hand. Gråt inte, sa han. Jag ska skriva till dig varje vecka. Jag kommer aldrig att glömma dig. Du är min fru. Sedan steg han på bussen. Jag såg den köra iväg tills den försvann. Det var för 10 år sedan. Under det första året höll Mikael sitt löfte. Han skickade brev. Han skickade lite pengar. Han skrev om Amerika. Han sa att städerna var stora och bullriga. Han sa att han arbetade i en fabrik. Han sa att han saknade mig. Jag läste hans brev om och om igen
Jag sov med dem under min kudde. Jag väntade på honom. Sedan en dag slutade breven att komma. En vecka gick. Ingenting. En månad gick. Fortfarande ingenting. Jag gick till postkontoret varje dag. Mannen där tittade alltid på mig med sorgsna ögon. Inget brev idag, Alba, sa han. Jag blev rädd. Kanske var Mikael sjuk. Kanske hade han skadat sig. Jag skrev brev till honom, men de kom tillbaka. 1 år gick, sedan 2, sedan 5. Människorna i byn började prata. Han har glömt dig, sa de. Han har hittat en annan kvinna. Du borde gå vidare. Till och med min mamma bad mig att gifta mig med någon annan. Du är fortfarande ung, sa hon. Slösa inte bort ditt liv på att vänta. Men jag kunde inte glömma Mikael. Jag var hans fru. Jag bar min vigselring varje dag. Djupt i mitt hjärta kände jag att han levde. Jag kände att han på något sätt behövde mig. Men att stanna kvar i byn blev för smärtsamt. Varje plats påminde mig om honom. Floden, vägen till skolan, platsen där vi gifte oss. Så jag bestämde mig för att förändra mitt liv. Jag började lära mig engelska. Jag studerade varje kväll. Jag läste böcker. Jag övade på att prata. Jag ville bli stark. Jag ville arbeta i en stor stad. Efter 7 år lämnade jag min by. Staden skrämde mig i början. Den var högljudd, full av människor. Snabb, men jag gav inte upp. Jag fick jobb på ett litet kontor. Jag sparade pengar. På kvällarna gick jag på universitetet och studerade företagsekonomi. 10 år efter att Mikael hade lämnat mig var jag 28 år gammal. Jag var inte längre den blyga flickan från byn. Jag bar kontorskläder. Jag talade bra engelska. Jag såg professionell ut. Men innerst inne var jag fortfarande Alba. Jag bar fortfarande min vigselring i en kedja runt halsen. Jag gömde den under min skjorta. Sedan fick jag ett nytt jobb på ett stort internationellt företag. De anställde mig som assistent åt företagets VE. De sa att V.N var en viktig man. Sträng, mäktig. De berättade att han hade bott i Amerika i många år och nu hade kommit tillbaka för att leda företagets kontor här. På min första arbetsdag tog jag på mig min finaste svarta kjol och en vit skjorta. Jag ville göra ett bra första intryck. Kontoret var vackert med höga glasfönster och utsikt över hela staden. Någon viskade, chefen kommer. Jag reste mig snabbt. Dörren öppnades. En man i grå kostym kom in.
Han såg allvarlig ut. Han tittade ner på sin telefon. Sedan lyfte han blicken. Mitt hjärta stannade. Det var Mikael, äldre, tröttare. Några grå hårstrån syntes i hans hår. Men det var han. Jag kände igen hans ögon. Jag kände igen sättet han gick på. Jag ville springa fram till honom. Jag ville gråta. Mikael, det är jag, Alba. Han stannade framför mitt skrivbord och tittade på mig. Jag väntade på att han skulle känna igen mig. På ett leende. På att han skulle säga mitt namn. Men hans ansikte förblev kallt. Vem är du? Frågade han. Jag tappade nästan andan. Jag är din nya assistent, sa jag tyst. Vad heter du? Alba, viskade jag. Han reagerade inte. Namnet betydde ingenting för honom. Okej, Alba, sa han. Ge mig svart kaffe utan socker och ta med filerna från mitt skrivbord. Sedan gick han in på sitt kontor och stängde dörren. Jag stod kvar och skakade. Hur kunde han inte känna igen mig? Vi var gifta. Vi hade vuxit upp tillsammans. Hur kunde han glömma mitt ansikte? Jag gick in på toaletten och låste dörren. Jag grät framför spegeln. Kanske hade jag förändrats. Kanske hade 10 år gjort mig annorlunda. Men inte så mycket. Mina ögon var detsamma. Min röst var densamma. Varför kom han inte ihåg mig? Jag tvättade ansiktet. Jag sa till mig själv att vara stark. Jag behövde det här jobbet. Och nu, mer än någonsin, behövde jag få veta sanningen. Så jag gjorde hans kaffe. Han hade sagt svart kaffe utan socker. Men jag mindes Mikael från byn. Han hade alltid alldeles för mycket socker i sitt te. 3 skedar. Jag bestämde mig för att testa honom. Jag lade i en sked socker i kaffet. Sedan knackade jag på hans dörr. Kom in, sa han. Jag ställde koppen på hans skrivbord. Han tog en klunk. Sedan stannade han upp. Han tittade på kaffet. Sedan på mig. Jag sa utan socker, sa han. Förlåt, sir, svarade jag. Jag gjorde ett misstag. Han tog en klunk till. Den här gången såg han inte arg ut. Han såg förvirrad ut. Det är okej, sa han långsamt. Faktiskt smakar det bekant. Mitt hjärta hoppade till. Bekant. Det ordet gav mig ett litet hopp. Du kan gå nu, sa han. Jag lämnade hans kontor och satte mig vid mitt skrivbord. För första gången på många år kände jag att Mikael kanske fortfarande fanns kvar någonstans inom honom. Dagar blev till veckor. Varje dag arbetade jag nära Mikael och varje dag gjorde mitt hjärta ont.
Mannen jag älskade satt bara några steg ifrån mig. Men för honom var jag fortfarande bara hans assistent. Han var ingen lätt chef. Ibland skrek han, ibland blev han arg över små misstag. Han arbetade sent nästan varje kväll. Utifrån såg han mäktig ut. Men jag kunde se sanningen. Han var ensam. Det fanns inga familjefoton på hans kontor. Ingen bild på en fru. Ingen bild på några barn. Han hade pengar. Han hade framgång. Men han hade inget hem i sitt hjärta. En eftermiddag hörde jag honom prata i telefon. Dörren till hans kontor stod inte helt stängd. Ja, doktorn, sa han. Huvudvärken har kommit tillbaka igen. Jag slutade skriva. Sedan sa han något som fick hela min kropp att stelna. Det har gått 10 år sedan olyckan. Jag vet att jag förlorade mina minnen från tiden före den. Jag vet att jag inte kan minnas min barndom, men jag måste ändå fortsätta arbeta. Jag höll handen för munnen. En olycka, minnesförlust. Nu förstod jag. Mikael hade inte lämnat mig för att han slutade älska mig. Han hade inte glömt mig av fri vilja. Han hade förlorat sitt minne. Han hade glömt byn. Floden, vårt bröllop, mig. Jag ville springa in på hans kontor och berätta allt. Men jag var rädd. Om jag sa, jag är din fru, kanske han skulle tro att jag var galen. Han var en rik VD nu. Jag var bara hans assistent. Han kanske skulle tro att jag var ute efter hans pengar. Så jag bestämde mig för att vänta. Jag skulle hjälpa honom att minnas långsamt. Jag började med små saker. I vår by fanns det en gul blomma som doftade sött som honung. En dag hittade jag samma blommor på en marknad i staden. Jag köpte en liten vas och ställde blommorna på hans skrivbord. När Mikael kom in på sitt kontor stannade han. Vad är det som luktar? Frågade han. Bara blommor, sir, sa jag. Han gick närmare och rörde försiktigt vid ett av blombladen. Sedan slöt han ögonen. Den här doften, viskade han. Jag känner igen den. Den gör mig både glad och ledsen. Mitt hjärta började slå snabbare. Tack, Alba, sa han tyst. Varsågod, sir. En annan kväll drog ett kraftigt oväder in. Regnet slog hårt mot fönstren. Strömmen gick på kontoret. Mikael kom ut från sitt kontor. Alba, är du fortfarande kvar? Ja, sir. Jag är här. Han satte sig vid mitt skrivbord. Kontoret låg i mörker. Det enda som hördes var regnet mot rutorna. Jag hatar oväder, sa han. Jag älskar dem, svarade jag. Min man älskade också oväder.
Vi brukade sitta ute och titta på regnet. Han blev tyst. Är du gift? Jag var, sa jag tyst. Han lämnade mig för länge sedan. Jag är ledsen, sa Mikael. Sedan tittade han ut mot det mörka fönstret. Jag har aldrig varit gift. Åtminstone är det vad läkarna sa efter olyckan. Men ibland känns det som om något saknas. Vad menar du? Frågade jag. Han lade handen mot bröstet. Som om jag har glömt något väldigt viktigt. Som om jag lämnade mitt hjärta någonstans. Mina ögon fylldes av tårar. Kanske gjorde du det, viskade jag. Han frågade, hur var din man? Rummet var mörkt, så han kunde inte se mitt ansikte ordentligt. Det gjorde mig modigare. Han var snäll, sa jag. Han hade stora drömmar. Han ville se världen. Han hade ett leende som gjorde mig lycklig. Han lovade att han skulle komma tillbaka. Mikael lyssnade tyst. Varför kom han inte tillbaka? Jag tror att han gick vilse, sa jag. Jag tror att han glömde vägen hem. Mikael såg sorgsen ut. Om han är klok kommer han att hitta hem igen, sa han. Du verkar vara en god kvinna, Alba. Han var en idiot som glömde dig. Han pratade om sig själv. Men det visste han inte. Sedan kom strömmen tillbaka. Ögonblicket var över. Mikael reste sig och rättade till sin kostym. Tillbaka till arbetet, sa han. Men efter den kvällen förändrades han. Han blev mjukare mot mig. Han frågade hur jag mådde. Ibland log han. En dag bad han mig att äta lunch med honom. Jag behöver diskutera jobbet, sa han. Men på restaurangen pratade vi inte om jobbet. Han tittade på mig och sa: Alba, jag känner mig trygg med dig. Jag förstår inte varför. Jag känner mig också trygg med dig, sir. Kalla mig Mikael, sa han. Okej, Mikael. Att säga hans namn kändes som att öppna en gammal dörr. Sedan frågade han: Var kommer du ifrån? Från en liten by, sa jag, långt härifrån. Han såg eftertänksam ut. Jag drömmer ibland om en by, sa han. Där finns en flod och en flicka med långt hår. Hon skrattar, men jag kan inte se hennes ansikte. Jag tappade nästan andan. Jag tog fram ett gammalt svartvitt fotografi ur min väska. Det var från vår bröllopsdag. Vi stod vid floden. Min hand skakade när jag lade bilden på bordet. Mikael, sa jag, titta på det här. Han tog upp fotografiet. Under en lång stund sa han ingenting. Sedan blev hans ansikte blekt. Hans fingrar började darra. Vilka är det här? Viskade han. Titta noga, sa jag. Han tittade på den unge mannen på bilden.
Sedan rörde han vid sitt eget ansikte. Han tittade på den unga kvinnan. Sedan tittade han på mig. Det här är jag, sa han långsamt. Ja. Och den här kvinnan. Hans ögon fylldes av tårar. Det är du. Ja, sa jag. Jag är Alba. Jag är din fru. Fotografiet gled ur hans hand. Han täckte ansiktet med händerna. Alba, viskade han om och om igen. Plötsligt tittade han upp på mig. Jag minns bussen, sa han. Jag minns att jag lovade att komma tillbaka. Jag minns att jag vaknade på ett sjukhus. Jag visste inte vem jag var. Tårarna rann ner för hans kinder. Jag glömde dig, sa han. Jag lämnade dig ensam i 10 år. Jag sträckte mig över bordet och tog hans hand. Du valde inte att glömma, sa jag. Du var med om en olycka. Du är här nu. Han höll min hand hårt. När jag såg dig på kontoret första gången hände något i mitt hjärta, sa han. Jag förstod inte vad det var. Nu vet jag. Det var du. Det har alltid varit du. Han reste sig och kom fram till mig. Sedan omfamnade han mig. För första gången på 10 år höll jag min man i mina armar igen. Människorna på restaurangen stirrade. Jag brydde mig inte. Jag älskar dig, Alba, viskade han. Jag minns att jag älskade dig. Jag älskar dig också, Mikael. Vi gick inte tillbaka till kontoret den dagen. Vi promenerade i parken i flera timmar. Han frågade om min mamma. Om byn. Om mitt liv. Sedan visade jag honom vigselringen som hängde i kedjan runt min hals. Han rörde försiktigt vid den. Sätt tillbaka den på ditt finger, sa han. Och det gjorde jag. Den passade fortfarande. Jag ska köpa en ny ring till dig, sa han. Jag vill inte ha en ny, svarade jag. Jag vill ha den här. Den som du gav mig. Han log. Det var leendet jag hade saknat i 10 år. Den kvällen gick jag hem till hans lägenhet. Den var stor, dyr och kall. Det är en ensam plats, sa han. Vi kan göra den varm, sa jag. Vi satt tillsammans och tittade ut över stadens ljus. Jag måste lära mig att vara din man igen, sa han. Jag är inte samma pojke från byn. Jag är inte samma flicka heller, sa jag. Vi är båda annorlunda nu. Han såg på mig med mjuka ögon. Kan vi börja om? Jag log. Ja, sa jag. Vi kan börja om. Så började vi om. Vi hade ingen brådska. Jag flyttade inte in i Mikaels lägenhet direkt. Vi började dejta som 2 människor som träffades för första gången. Vi gick på restauranger, vi såg på bio, vi promenerade i parken.
Han berättade om sina år i Amerika. Jag berättade om mina studier och mitt liv i staden. Ibland skrattade vi. Ibland grät vi. Sakta men säkert blev vi kära i varandra igen. Vissa dagar var svåra. Mikael hade fortfarande huvudvärk. Ibland kände han skuld. Jag förlorade 10 år, sa han. Vi kunde ha haft en familj. Titta inte bakåt, sa jag till honom. Titta framåt. Vi har fortfarande vår framtid. Senare gav Mikael mig en bättre tjänst på företaget. Du är smart, sa han. Du har förtjänat det här. Jag var inte längre bara hans assistent. Jag var hans fru. Hans partner. 1 år senare återvände vi till byn. Mikael var nervös, men när min mamma såg honom började hon gråta och kramade honom. Min son, sa hon, du har kommit hem. Mikael grät också. Förlåt, viskade han. Jag tappade bort vägen. Vi promenerade tillsammans längs floden. Träden var gröna, vattnet glittrade. Mikael såg sig omkring och log. Jag minns den här platsen, sa han. Nu bor vi i staden, men vi besöker byn ofta. Vi har en liten son. Han har Mikaels leende. Livet är inte perfekt, men vi är lyckliga. Jag har lärt mig att sann kärlek kan överleva tid, smärta och avstånd. Varje morgon när jag ger Mikael hans kaffe hemma ler han och säger: God morgon min älskling. Nu vet han vem jag är. Han vet att jag är hans fru. Och det är den vackraste gåvan. Jag heter Alba. Det här var min berättelse. Tack för att du lyssnade på hela berättelsen. Dagens svenska ord är kärlek. Det betyder love. Skriv en enkel mening i kommentarerna med ordet kärlek. Till exempel, Alba gav aldrig upp kärleken. Eller, kärleken hittar alltid vägen hem. Berätta också, tycker du att Alba gjorde rätt som väntade på Mikael? Svara ja eller nej i kommentarerna. Om den här berättelsen hjälpte dig att öva på att lyssna på svenska, prenumerera gärna på Swedish Tales för fler enkla svenska berättelser. Fortsätt lyssna, fortsätt lära dig. Vi ses i nästa berättelse.